på parkeringen som tillhör Maja Labén. Maja Labén, har du tappat ditt kontokort så finns det i informationen att hämta ut. Nu har vi i alla fall lag nummer 10. Det är Vallarna på Slabben. Först ut där är Brianna Pickvik med sin förare Jessica Björkvall. Vem får in där? Och en vägran på sista hindret och blir tyvärr diskade. Nästa hund ut är Lucia.